Tänker du ibland, jag är ingen mattemänniska. Du är inte ensam. Men med rätt strategier kan alla bli bättre på matte. Här kommer några tips. Lär dig orden. Matematik är ett språk. Och precis som alla andra språk måste du kolla upp det du inte förstår. Därför kan det vara bra att inför ett matteprov eller mattenationella plugga på lite ord innan. På så sätt kan du lättare komma direkt in i uppgiften. Ställ frågor. Men försök ställa specifika frågor. Istället för att till exempel säga, jag fattar inte. Fundera på vad det är du faktiskt förstår och vad det är du inte förstår. Utifrån det kan du ställa frågor. Till exempel, varför är ett likhetstecken där? Vad betyder det där ordet? Vad är det jag ska få fram? Vad frågas det efter? Ta det lugnt. Matematik är inget som ska gå fort. Det gäller att tänka långsamt och förstå att man måste göra det grundligt och tänka ordentligt. Försöker vi göra uppgifterna fort genom att gissa så kommer vi köra fast och få göra om och om igen. Och oftast låser vi oss och blir stressade över att det inte blir rätt. Lös uppgiften långsamt och systematiskt. Ta din tid och tänk efter. Förenkla och dela upp. Ett tal kanske ser jättekrångligt och långt ut. I lugn takt kan du dela upp uppgiften i små delmoment och förenkla den. Ett väldigt stort problem kan behöva brytas ner till många delar som du löser var för sig. Kontrollera. Kontrollera alltid dina resultat. Till exempel genom att stoppa in svaret i ekvationen du just löst för att se att det funkar åt båda hållen. Är det något som inte stämmer? Då gäller det att felsöka. Börja med att läs igen. Har du verkligen förstått uppgiften? Läs den en gång till så du vet att du inte har missat någonting. Ny sida. Skriv ner uppgiften igen och räkna ut den på en helt ny sida. Om du kommer fram till samma resultat två gånger är risken ganska liten att du har gjort ett slarvfel. Jämför. Skulle det vara så att du får olika resultat kan du börja jämföra dina uträkningar och fundera över vad som gått snett. Rätt metod. Fundera på om du har valt rätt metod för att lösa uppgiften. Du kanske skulle kunna göra på ett annat sätt. Teckenfel. Kolla så att du inte har gjort något räknefel eller skrivit fel tecken. Det är kanske någon parentes eller minustecken som du har glömt att sätta ut. Kom ihåg att det är när vi utmanar oss och lär oss nya saker som vår hjärna utvecklas och blir starkare. Så ge inte upp. Alla kan vara mattemänniskor. Lycka till!